Och båda kommer väl att åka ut om jag ska döma av kroppsspråket från domarna. Där kom den där, Nordman. Det var därför Jakob Larsson gick omkull, ja. Det är inte där vi får någon utvisning. Men kanske är det upprinnelsen till irritation. Larsson inte helt okej, eller? Den här killen är född 1997. Det verkar inte vara någon fara. Det var ändå Norman som satt där i utvisningsbåset. Det är inte den, även om den kan diskuteras. Utan det är för Raffing i irritationen efteråt. Jag fick för mig det var Pesonen, jag och Rosseli Olsen här.